Hej, jag heter Jerker Pettersson och vi ska prata om migrering till Wordpress. Och de tre första frågorna man då ställer sig är ju naturligtvis Har du någon webbplats idag? Och i så fall, vad har du på webbplatsen? Och med vilket system är den nuvarande webbplatsen gjord? Och lite grann är det så att svaret på de här frågorna naturligtvis avgör vilket tillvägagångssätt man då har. Men alldeles oavsett så är det vissa saker som man alltid behöver. Man behöver ha en domän, man behöver ha ett webbhotell, man behöver ha Wordpress. Men det är ju som tur är gratis att ladda ner. Man behöver ha ett tema också till Wordpress. Och där finns det gratisteman eller köpeteman som man säger. Man behöver ju också ha en liten struktur, alltså tänka ut vad du vill berätta om och hur. Och så icke minst, om du nu har en nuvarande webbplats, så behöver du ha tillgång till den. Full tillgång. Det här med domän har ju då de flesta kanske. Om man inte har det så köper man en hos en domänregistrator, som ofta är samma som ett webbhotell. Och Om du har en väldigt unik domän, vill man kanske skydda den lite grann. Så att man inte bara har så att säga, kalle.se, utan man registrerar även kalle.com, kalle.eu, kalle.nu eller kalle.info eller vad det är. Och om du har ett webbhotell redan med en domän, då kan man faktiskt använda det för att bygga upp den nya WordPress webbplatsen i en egen underkatalog. Så att jag inte behöver stänga den befintliga webbplatsen utan bygger den nya så att säga, lite parallellt på, under samma domän. Och Webbhotell skaffar man eh, för en initial avgift, en startavgift och sen en månadsavgift som man ofta kan betala årsvis och blir lite billigare. Det finns en rad eh, svenska, skandinaviska, nordiska europeiska webbhotell, one.com, binero.se, lubia.se, odeland.com och många fler. Många av de här webbhotellen har något som heter One Click Install och det är helt enkelt att ja, med ett enda klick så installerar man Wordpress på sidan på sitt webbhotell. Om man nu inte har det, eller om det inte finns det, då kan man alltså ladda ner Wordpress gratis som jag sa tidigare och ladda upp det till webbplatsen med något som heter FTP, File Transfer Protocol. När man nu har gjort det så är det ju en installationsprocess där man får fylla i några uppgifter om vad webbplatsen heter och vad databasen heter och så vidare. Sådana uppgifter som man får från sin webbhotell. Sen är det dags att börja så att säga, jobba och utforma sin Wordpress-webbplats. Och det är det ju ett tema som behövs. Och temat bestämmer layout och design. Ja, det finns specifika teman, det finns generella teman, det finns en rad teman. Et tema bör också vara det som man säger responsivt. Det vill säga det ställer om sig beroende på besökarens skärmstorlek. Allt ifrån små mobiltelefoner till större mobiltelefoner, till paddor, till 14-tumsskärmar på laptops och stora 27-tumsskärmar. Sen har vi då det andra begreppet det är tillägg. Man kan ha många tillägg i Wordpress och det här, som regel har man det för att tillföra en funktion. Tema är alltså, handlar om layout och design i största hand och tillägg handlar om funktion. Och det finns tillägg för till exempel att man ordnar matematiska automatiska inlägg ifrån Wordpress-webbplatsen till Twitter och Facebook, eller man kan tillverka och distribuera nyhetsbrev, man kan få statistik. Det finns massor med tillägg, över 50 000 registrerade tillägg finns att botanisera i, där man kan addera funktion. Och så då, när temat är installerat, så ska det alltså då in, ändra vissa inställningar så att man får den layouten, hur det ska se ut, som man vill ha. Och Det handlar ju ofta om färger och färgtema. Och man brukar också säga så här att ett bra färgtema är att ha en accent och två bas. Det vill säga att man har en accentfärg som kan vara röd, blå, grön, gul som är den som sticker ut. Och så kanske man har två baskulörer som inte allt för sällan är, är någonting i gråskalan. Och då ställer man in det i temat så att man får det genomgående. Sen handlar det om typsnitt också. Vårt typsnitt har ju sin största påverkan på läsbarheten. Det gäller att få det läsbart. Och så ska vi inte glömma logotypen, om man nu har en logotyp. Men man kanske åtminstone har någon liten symbol som liksom identifierar verksamheten, museet, utställningen, vad det nu handlar om. Och så naturligtvis ställer man in bredd och höjd. Efter grundjustering av layouten så fortsätter man med att anlägga strukturen för innehållet. Och då finns det två begrepp i Wordpress som är viktiga att ha koll på. Det ena är att sidor, och de är precis som det låter, sidor utan någon slags hierarki eller eh, beroenden. Medan däremot inlägg har en kategorihierarki och etiketter, eller taggar som man säger, samt en kronologi. Så man kan alltså ha tidssatta inlägg, man kan ha inlägg som finns sorterade i slags lågor, lådor som man kallar kategorier, och man kan märka dem med etiketter. Och det gör att sidor är bra för statisk information, sånt som ligger fast och inte ändras och inte har någon tidssättning. Medan däremot inlägg är jättebra för just berättande. De alltså kan alltså sorteras in i lådor, kategorier och åsättas egenskaper som i ett flöde. Om man då har få sidor, det vill säga så här mindre än 20 ungefär, så överför man materialet enklast genom att helt enkelt klippa och klistra från den gamla webbplatsen till den nya. Däremot om man har många sidor, då kan det ju vara en vits att automatisera och då kan man överföra materialet med export och import. Det beror lite lite på vad din gamla sida har för möjligheter för export. och Det finns många varianter. Man kan väl säga att så här komma separerad value, CSV, är en bra utgångspunkt. Wordpress har nämligen många importmöjligheter. Vad det gäller inläggen, så om man har en berättelse i flera avsnitt på den gamla webbplatsen, så kan man ju överföra det inlägg, innehållet till inlägg och i det nya, om, som då bildar ett flöde. Det förutsätter att den gamla webbplatsen har något som heter RSS eller XML-flöde som möjlighet så att man automatiskt kan importera inläggen eller berättelserna med kategorier och etiketter. Om de inte finns någon sån här XML eller CSV exportmöjlighet från den gamla webbplatsen, då är det så att då är det klipp och klistra som gäller. Eh, tar lite tid, men det är bara att kämpa på. När så sidorna och inläggen finns, då är det dags att skapa en meny, som ju till för att hjälpa besökaren att navigera på webbplatsen och hitta helt enkelt. Och det är så att en meny kan då också ha flera undermenyer, alltså flera nivåer, men här ska man akta sig att man absolut inte har mer än två nivåer, för då blir det, kan det bli svårt för besökaren också att navigera sig. Och den här menyn är alltså fritt kopplad i förhållande till sidorna, inläggen som är så att säga själva grunddatat eller grundinformationen. Då man väl har då sin layout, sin funktion, sina sidor, sina inlägg, sin meny, så ska man inte glömma något väldigt viktigt, och det är säkerhet. Va? Att den nya webbplatsen måste säkras för att inte hackers, intrång och dataförluster ska upp uppkomma. Och det finns alltså gott om robotar som far runt på nätet och bara vill hacka sönder. Ett sätt är ju att installera ett säkerhetstillägg som till exempel WordFence som finns en gratis version som ger ett grundläggande skydd. Man får larm om någonting händer. Sen ska man också ta bort användaren admin om den nu finns. För just användare admin är den som alla hackers riktar sig till och försöker knäcka. Och så ska man kolla att webbhotellet erbjuder backup säkerhetskopiering så att man har någonting att falla tillbaka på om olyckan är framme. När man nu är klar är det dags att publicera, att verkligen ta sin nya webbplats och göra den till den nya gällande. Och ersätta den gamla webbplatsen. Och Då får man ju ta och börja med att säkra att den gamla webbplatsen inte bara försvinner utan man helt enkelt laddar ner den på något sätt och har den i ett arkiv som en extra säkerhet utifall att någonting skulle gå helt på tok. Sen gäller det att ta bort så att säga, innehållet, filerna till den gamla webbplatsen. Och då kommer nu flera varianter beroende på om man har utvecklat sin nya WordPress webbplats i en underkatalog så kan man alltså flytta upp de filerna till huvudkatalogen. Man kan eventuellt, eller som ett alternativ, ändra i en fil som heter .htaccess så att filerna och allting ligger kvar i sin underkatalog men ser ut som att de låg i rotkatalogen i direkt på kalle.se till exempel. Det är två olika sätt som man kan använda för att sköta publiceringen. Sen räcker det ju inte med att webbplatsen finns. Nu ska ju också omvärlden förstå att den finns. Och Omvärlden är förutom alla besökare någon stor gäst som heter Google. Google ska ju då kunna hänvisa besökarna i sina sökresultat till din nya webbplats. Och Det handlar om att man ska registrera sin webbplats i Google Search Console. Om inte det redan är gjort för den gamla webbplatsen, om det är gjort så ska man ändå gå in i Google Search Console och kolla så att inställningarna stämmer för den nya webbplatsen. Sen ska man registrera sin webbplats i Google My Business för att tala om vilken kategori webbplatsen tillhör, var webbplatsen eventuellt så att säga finns på den fysiska kartan om det nu handlar om ett museum och sen, sist men inte minst så ska man registrera webbplatsen i Google Analytics för att få statistik på besöksfrekvensen. Och det här bör kompletteras med att lägga in ett tillägg också som heter DSEO Framework sökmotoroptimeringramverk för att ha lite koll på att sökmotorbegreppen är korrekta och att man kan justera dem vid behov. Och ett tillägg som heter till Google Analytics Dashboard for WP där helt enkelt Google Analytics statistik visas direkt i din admin-panel i Wordpress. Och sist men inte minst så ska allt det här bevakas. En Wordpress-webbplats är som att ha en liten baby som ständigt måste ses till. Så varje dag under de första två veckorna ska man kolla hur det ser ut i Google Search Console, Google Analytics och Google My Business. Bara för att se att ingenting går snett. För Google kommer att larma om de tycker att någonting är galet. Sen kan man dra ner lite på det och minst en gång i månaden kolla läget på Google Search Console, Google Analytics och Google My Business. Dessutom kommer Google att mejla om det händer någonting. Och sen ska man kontinuerligt, minst en gång i veckan, uppdatera. Och det kan gälla uppdateringar av WordPress i sig, eller av teman eller av tillägg. Och det är inte ovanligt att det är så att ett tillägg uppdateras och det händer något fel med det och så kommer det en rättning dagen efter. Så det gäller att vara hela tiden alert och uppdatera. Och det är också att det är uppdaterat som är den bästa garanten för att man inte får hackers hackersintrång eller någon försöker ha sönder. Det var en kort version för att då migrera sin webbplats till Wordpress. Så lycka till nu i jobbet. Du kan följa den här guiden i grunden och sen finns det mycket, mycket resurser på nätet att googla upp och komplettera med.